Kan ni se honom? Även ni sitter där eller gör jag vägen? Ni ser tillräckligt. Är den på? Sådär. Nej! Då är det så här att jag sa just att det var många i enheten. Och innan du får presentera det brevet så ska vi se vad det här som stämmer som har på lista här. Du är engagerad i Pankokkyrkan. Ja. Du har mer än en blogg. Ja. Du skriver kulturartiklar. Ja. Du skriver debattinlägg. Ja. Du är med i och driver en egen församling. Eller är du med i ledningen någonstans? Jag är med i ledarteamet. Ja, det är det. Du är också med i en hjälporganisation. Ja. Som heter Stefanus Hjälpen. Du skriver låtar. Ja. Du är med i hur många olika nätverk? Oj. Många. Många. Ja. Du har håller på att skriva två böcker. Ja. Du har medverkat i en bok redan. Ja. Du predikar. Ja. Du pluggar heltid. Ja. Nej. Inte heltid. Inga. För min fråga har satt mig till att det är, när sover du? På natten. Hur många timmar på natt? Hur många timmar per dygn har du? Jag ser din lista så känner jag att oj, hjälpes. Ja. Men du pluggar åtminstone inte helt in. Nej, inte. Nej, jag har det bra. Men, det där var mer än en fråga att du har på dig för att visa det här. Hur mycket du har. Men om du bara ska få några korta meningar och säga, vem är du? Alltså, var kommer du från? Hur gammal är du? Vad är det viktigaste av det du gör? Jag är född i Uppsala, men jag kommer från Karlstad, där jag uppväxt. Och där blev jag kristen när jag var 15 år. Så jag kommer från en kristen familj, men jag själv var inte kristen. Utan jag hade mer en ateistisk världsbild. Jag utgick inte från att Gud fanns. Och sen när jag var 15 år så förvandlades allt det. För jag upptäckte att han finns, att det är han som är evigt liv. Och Jesus visar sig för mig. Så det var förstås en avgörande vändpunkt, och 2009 så startade jag min blogg Hela Pingsten, som sedan dess har växt, och det jag ville uttrycka med den bloggen var att mirakler och tecken och under bör förenas med engagemang för fred och rättvisa. För det tyckte jag var ganska tydligt när jag läste i Bibeln, när jag läste om Jesus, att han var både en mirakulös man som också engagerade sig väldigt mycket för de svaga och för fred. Och det vill jag också göra förstås, för jag vill ju följa Jesus. Okej. Det var det. Du säger så här att du mötte Jesus. Ja. Och jag har hört att det var lite extra spännande faktiskt. Det var inte riktigt standard. Berätta. Det var så här att när jag blev frälst så började jag tvivla ganska snart. Det gick några veckor när jag var jättelycklig, för jag förstod att Jesus ger ett evigt liv, att han uppstod från döden för att de som tror på honom också ska uppstå. Innan det så trodde jag att kyrkan firar Jesus för han var unik i den meningen att det var bara han som uppstod från döden och fick evigt liv. Men så förstod jag att hans budskap var faktiskt att alla får evigt liv som följer honom. Så jag var jätteglad, men så kom tvivlet. Hur vet jag att det här är sant? Hur vet jag att Gud finns? Hur vet jag att Jesus är vägen till Gud och så vidare? Så då i mitt lilla rum i Karlstad så böjde jag knä. Och så bad jag, Gud, visa dig för mig. Jag vill se dig. Så ja, och jag var så väldigt länge sen. Jag tror att dagen efter jag gick väldigt stök i skolan. Rutskolan i Karlstad. Mycket stök. Jag tror mycket bus och spring och så vidare. Jag var ganska trött på rasten. Så jag var vid ett sånt här bord. Och så la jag ner huvudet så här. Ser ni? Så. Ja. Och så när jag slöt ögonen så dök Jesus upp framför mig. Jag tänkte, wow! Var kom han ifrån? Och jag visste att det var han. Liksom. Det var den här traditionella Jesus-looken som jag själv svävade efter med ett långt hår och skägg. Och sen samma kväll när jag la mig ner för att sova i sängen så här och slutade ögonen, så ser jag honom igen. Och det här pågick i över ett år. Det var varje gång som jag la mig ner för att
sova som han dök upp. Och sen försvann det en vacker dag och inte kommit tillbaka. Så det var liksom ett starkt bönesvar. Sen när jag läste mer i Bibeln och kom till Gamla testamentet, då såg jag, oj, man får det visst inte se ut för att döma. det var en farlig bön på raden. Men sen så såg jag också i Nya testamentet att Jesus säger att fadern, alltså det är genom Jesus som vi ser Gud, för att Gud blir människa. Så ja, det var väldigt häftigt och det satte igång min resa på ett tydligt sätt. Gud svarar på min bön och det är förstås väldigt tacksamt. Alltså, jag förstår att det blir ju, när man är med om något sånt, då blir det väldigt tydligt och blir man som kristen på riktigt, för att det är ingen tvekan längre. Då tänker jag så här. Hur reagerade du? Liksom? Vad var ditt svar på det här? Det är bara, ja men okej, ikväll ska jag få se Jesus senare. Eller, alltså, ja. Utveckling, en del av att ditt liv, liksom, wow, nu ber jag mycket mer. Eller, du... Jag är absolut, ja. Jag fattade att det var på riktigt. Sen tog det tag innan jag fattade hur mycket det faktiskt skulle förändra mitt liv. För jag läste lite liksom, pö och pö i Bibeln. Och vissa grejer som jag tyckte var för radikala, de tolkar jag bildligt. Så första gången som jag såg att Jesus sa till en rik ung man, gå och sälj allt och äger. Jag tänker, ja, Jesus är nästan bra på bildspråk. Sälj allt och äger. Så gick det allt till mig. Sen gick det något år, så 2007, så läste jag i Aftonbladet att det finns 1 miljard människor som lever i extrem fattigdom, mindre än $1 per dag. Det är 10 000 barn som dör av hunger varje dag och så vidare. Och jag blev helt chockad. Jag hade ju fattat att det fanns fattiga människor ute i världen. Många visste inte att de var så fattiga. Och då samma dag, då hade jag liksom kommit runt eller jag hade nog kommit fram till Lukas vid den tiden. Så läser jag Lukas och den här berättelsen när Jesus möter den rika unge mannen. Den finns ju både i Matteus, Markus och Lukas. Så då kommer jag den här igen. Gå och se allt du äger och ge pengarna till de fattiga. Och jag insåg att det går inte att ge pengar till de fattiga bildligt. Alltså Jesus ger en riktig uppmaning till den rika unge mannen att göra uppoffringar från sin liksom privilegierade position för att hjälpa de fattiga. Och då fattar jag, oj, jag är en rik unge mannen. Och jag kan med de resurser som jag har göra skillnad om jag avstår från saker och ting. Så då tog jag ett högtidligt beslut. Jag ska skaffa alla Star Wars-filmer och sen ska jag sälja allt jag äger. Ja, och jag följde mitt beslut. Nej, jag skaffade inte Star Wars-filmer. Alltså. Jag började sälja mina tv-spel, jag började sälja mina filmer. Och det liksom, och gav pengarna till läkare. Jesus vill att jag ska leva där. Men vad var det då? Det här var jätteradikalt. Ja. Och extremt. Ja. Och lite spännande. Ja. Men jag menar, du har ju betvedat kroppen till exempel. Ja, precis. Något kors runt halsen, ja. Och sådär. Skor. Någonstans bor du ju, eller? Ja, precis. Nej, men... Så, men hur drar man gränsen? Du säger att du sålde allt. Men vad sålde du? Onödiga prylarna? Ja, precis. Eller sålde du en massa andra grejer också? Onödig helt. Paulus säger det. Ursäkta, för jag undviker olika. Nej, det var inte så. De var lika nära som förra gången. Jag landade inte då här. Amen. Men Paulus säger det. Jag har mat och kläder, ska vara nöjd med det. Och det jag såg sen i apostelgärningarna var att i den tidiga kristna församlingen i Jerusalem så såg det... Just fråga om det. Ja. De sålde upp så att de ägde och hade och så ägde de det gemensamt. Ja. Har du gjort det också? Nej, det är ingen som har velat äga det gemensamt med mig. Men jag vet här, ring mig om ni vill ha det gemensamt med mig. För det är så vacker, inte bara vision utan realitet det här. De, som du säger, de sålde allt och la pengarna gemensamt på och så delar de ut det alla efter vad varan behövde. Så att sälja att man äger är egentligen inte ett kall till egendomslöshet, att sätta sig naken i en sko och äta bark. Utan det är ett kall till egen och gemenskap. Nu bryter jag in här, men för jag är också chef. Menar du att det här är för alla? Ja. För man, Jesus sa det inte alltså bara till en gubbe. Han sa inte till alla andra för att vi vet. Han sa det till en sån här lärare. Ja, det är precis sant. Ja. Lukas kapitel 12, vers 33. Men han har inte någon predikan som han har. Det är väl inte.
Ja, men det var inte verkligen med det. Ja. Annars pratar de om att Guds rike kommer och man mot det sjuka och sådana bitar. Men du menar att det här är lika centralt som allt annat alltså? Alltså, är det lika viktigt som att Jesus dog liksom? Det viktiga för vår frälsning är att Jesus dog. Ja, men för det kristna livet då? Är det lika viktigt det här? Nej, men alltså, de fattiga protesterar inte mot egendomsgemenskap i min erfarenhet. Alltså, när jag läser Bibeln tillsammans med mina rumänska vänner, de har inget svårt med att Jesus uppmanar de rika att sälja allt de äger. Alltså, det är klart att de ska göra det. Däremot kan de tycka det är svårt när Jesus är saliga och fattiga, för de känner sig inte saliga. Men det är inte viktigare att hålla för attityd till sina pengar. Vad sa du? Är det inte viktigare att hålla för attityd till sina pengar? Kan man inte vara rik och göra gott med sina pengar? Ja, man gör bort dem. Men kan man inte fortsätta vara rik och göra till lagom? Alltså Jesus sa i Matteus 6 att vi ska inte samla skatter på jorden, utan vi ska samla skatter i himlen. För där vår skatt eller kommer vårt hjärta att vara. Så jag tror inte det är möjligt att ha skatter på jorden och ha sitt hjärta helt och fullt i himlen. Utan uppoffringen krävs för att vi ska bli mer beroende av Gud och också mer överlåtna till Gud. Men det behövs göras i en gemenskap. Så det jag är inspirerad av, förutom Bibeln, det är dels klosterrörelsen där man haft den här egendomsgemenskapen där det råder jämlikhet och enkelhet. Och även andra rörelser som har praktiserat liknande saker som Jesus Army i Storbritannien. Så det är av dem som jag har fått mitt fina kors, min fina t-shirt. De har kommuniteter där de har allting gemensamt. Och då finns det ingen fattig, det finns ingen rik. Och de driver tillsammans företag där alla får samma lön och överskottet går till välgörenhet och så vidare. Och det tror jag är vägen framåt, för det är ganska uppenbart att i vår ojämlika värld där planeten trasas sönder och där de rika blir superrika och de fattiga är fattiga, så behöver kyrkan gå i täten för att forma ett alternativ som lever efter enkelhet och jämlikhet och tillbedjan till Gud. Okej, vad tänker ni? Hur många håller med? Hur många känner att det där kan jag själv göra? Jag kan sälja alla mina tv-spel. Egenomsgemenskap, att de hade allt gemensamt. Ingen var fattig, ingen led någon
Nej. Du vet att de har med varandra att göra? Jo, men verkligen! Att om man lever i egendomsgemenskap och fattar dem så kommer de också få se mer under. Oja. Och det är bara att kolla på hur det ser ut i Afrika, Asien, Latinamerika, där folk tenderar att vara mer fattiga, men också vara mer beroende av varandra, ha ett mer kollektivt tänk istället för individualistiskt tänk. Och där sker det mängder med mirakler. När jag var i Sydafrika för 2 år sedan och besökte Iris Ministries, så träffade jag pastor Surprise Itoli som hade uppväckt 8 människor från döden. Jag träffade också nummer 7 som blev uppväckt från döden, Francis Shongwe. Och han betonade hur viktigt det är med jämlikhet. Han citerade Johannes Döparen som säger att den som har 2 tröjor ska ge den som ingen har. Och då är Sydafrika ett av världens mest ojämlika länder på grund av apartheidhistorien. Det var väldigt starkt att se hur de lever i ganska stor fattigdom och predikar enkelhet och jämlikhet och ekonomisk välsignelse för de fattiga i kombination också med att de upplever jättestora mirakler. Jag såg en man som hade en väldigt allvarlig synskada som kunde inte se vanligt ljus. Vi bad för honom och sen så kunde han gå ut i dagsljus utan problem. Och sådana saker. Så Gud gör stora mirakler bland de som lever enkelt och bland de som lever på marginalen. Du sa alltså bara vad som skrev. Du sa alltså att du har verkligen pratat med en person som har varit död. Ja, vet. Precis. Han levde när jag pratade med honom. Är du det? Ja. Men det finns på YouTube. Men vet du något mer om själva berättelsen? Alltså, så länge. Ja, det är jättespännande. Tror du kan ta det kort? Ja, absolut. Ja. Så det var i september. För det är inte något jag har hört om varje dag. Jag vet inte om nu det är på era skolor, men... Ja, nej, precis. Det är coolt. Det står också om det i mina faktiskt. Ja, så det har jag läst om. Ja, precis. Så september 2003 så hade de en ungdomskonferens i Backdoor, en liten by i nordöstra Sydafrika. Och Francis stod vid dörren och tog emot folk. Och då kom det ett väldigt berusat och drogpåverkat gäng som ville ha bråk. Och Francis sa, nej, ni borde inte gå in här. Och då blev de jättelack på honom. Så de började misshandla honom och slå sönder honom och så vidare. Och så ser han sig själv ovanifrån. Så han ser att han ligger ner så här. Och han är blodig och det är jättehemskt. Så ser han sig själv ovanifrån och tänker, det var konstigt att jag ser mig själv ovanifrån. Men så far han upp och ser himlen. Han ser massvis med änglar och massvis med människor som tillber Gud. En ängel tar emot honom och säger, hej, välkommen till himlen. Här är Abraham, här är Isak. Han säger, ja, hej, Francis heter jag. Och så han slås av att i himlen så finns det inget hungrigt barn. Han sa det till mig, för han möter ju väldigt många människor och barn som lever i djup fattigdom. Och himlen finns inte så. Och då, han var så otroligt lycklig. Äntligen så kunde han slappna av. Äntligen var han hemma hos Gud. Så hör han, Francis! Francis! Och så tjuff, åker han ner. Och så vaknar han upp på sjukhuset. Det var pass och surprise. Uppväckte honom från döden. Han var jätteledsen. Han sa, I cried. But later I appreciated the pastor surprise raised me from the dead. Så han blev ändå tacksam till slut för att han kunde dela med sig historien om hur underbart himlen är. Men sen jag träffade folk som hade varit med där, han var alldeles blå och kall och sådär. Liksom, han var död och de som hämtade honom på ambulansen sa att han är död. Men surprise hade varit med om det där tidigare. Så. Han stack till sjukhuset och sa att han måste få surprise. Han ska komma. Surprise var inte så surprise. Han är vanligt sånt. Det är alltså jättehäftigt. Jag vill säga, wow. Jag gissar att du har 1000 stories. Ja. Det kommer bli ett tillfälle att bara ha mycket snacka sen. Kan jag berätta? Ja. Vid 10 ungefär, tror vi. Beror på hur vi har med tiden. Så kommer det vara ett litet miniseminarium och peptalk om evangelisation. Nere i källarvåningen med Mikael här, för alla som lyssnar på det. Och den som vill kan också haka på sig på stan och pröva på det igen. Det är någonting jag vet att du brukar göra. Ja, du brukar vara på stan och bjuda på pannkakor och be för sjuka och sånt också. Ja, och berätta om Jesus. Och det är alltid fantastiskt och det är alltid härligt. Och det är enkelt. Alltså när man går i grupp och går ut och evangeliserar. Alltså många som är i början kan väldigt så här, oroliga och pirriga och liksom det är läskigt och så.
sådär. Men när man hänger med andra så är det kul. Skulle du säga att svenskar är intresserade då? Ja. Oh ja, oh ja. Tycker du att det, kyrka och Jesus ska ja, prata? Ja, alltså det är lätt att prata om Gud. I synnerhet för ungdomar. Det är jättestort intresse och det är jättestor nyfikenhet och så vidare. Så det är väldigt lätt i Sverige att prata om Gud. Och du tror det gäller på oss också? Ja. Ja, bra. Ja, du har så många frågor. Jag har skrivit en lista här och känner bara, åh. Och så tittar jag på min klocka och känner nej, vi gör så här. Berätta någonting också som faktiskt har hänt här. Som inte är långt borta i Osaka någonstans. Utan någonting som du känner, det här blir så konkret 2015 i Sverige. Ja. Jag kan berätta vad man gjorde 2013. Okej. Okay. Det var 12. Det var väldigt roligt. Vi var ute med Pankarkyrkan på kulturnatten, vilket är jättestor happening i Uppsala. Det är hundratusentals människor som är ute och njuter av kultur och super och så vidare. Så vi hade pannkakor i parken och så tog de slut för det var så mycket folk. Det var folk som köade i en timme för att få en pannkaka. Så då gick jag och min kompis Frida hem till mig, gjorde lite mer smet. Vi bär dem i sådana stora PET-flaskor som vi, liksom, vi tar vatten och blandar pulver och så häller vi tillbaka i flaskorna. Så vi är ute och går med de där flaskorna och går förbi en busshållplats. Och så ropar en kille, hej! Har ni mjölk? Nej, ni har pannkakssmet, har ni smet? Ja, det är smet. Och den här killen stod på kryckor så vi började snacka med dem. Han hade då skadat sig när han hade tappat mobilen på järnvägsspåret. Så han hade hoppat ner efter mobilen och tåget var rakt och vem mot honom. Han tog mobilen och klättrade upp, men då hade han liksom skadat sig när han hoppade ner. Så vi frågade om vi fick be för honom. Det fick vi göra. Så då började vi med att be för hans ben. Och bad liksom snabbt i sen, alltså två sekunder, Gud hela det här benet. Liksom. Amen. Frågade vi, hur känns det? Han sa, men det var ju foten som jag sätter. Jaha, okej. Så då sa han, nej vänta. Och så tog han av sig skor. För han sa, liksom, det här är inför Gud, det här är helig mark. Ni vet, Moses gör det i tredje, med andra Moses 3. Så då bad vi för foten och bad också en väldigt kort för den. Och så började han kika på sin tå. Och så pekade han sig, titta! Titta! Jag tittar. Och så liksom börjar han stappla sig fram och så här. Han ger kryckorna till Frida. Och så säger han, jag kan gå! Jag kan gå! Och hans kompis bara, nej mannen, du skojar. Jag svar på man, det är bättre. Det var väldigt härligt. Han blev otroligt uppmuntrad. Vi fick en sån här alldeles välsignelse. Ja, sånt händer idag. Gud är på riktigt, även i Sverige. Även i Sverige, ja. Coolt. Vi ska fortsätta prata lite mer. Men vi ska välkomna vår gäst nummer 2 som ska... som är vår musikaliska gäst. Många av er har hört henne förut. Hon bor i Borås sedan många år, har sina rötter utanför Jönköping. Är en trevlig ung kvinna vid namn Louise. Välkommen. Louise är vi. Om ni fick kunna säga bara ta en eller två minuter, max 2 minuter. Helst det. Och om du skulle så koka ner det. De här är lite yngre än er, de har massa kvar att lära, de har mer av livet kvar framför sig. Vad för råd eller vad för sängd vill du skicka med om när det gäller det här med tro med Jesus? Mm. Du börjar. Tack. Ja, min tro är att ständigt sträva efter att uppfyllas av anden. Att inte bara se det som en ingångsgrej utan ständigt be om mer av den heliga anden, den heliga andes gåvor. Och den heliga andes frukter. För gåvorna ger oss kapacitet att sprida Guds rike mirakulöst. Och frukterna ger oss Jesu karaktär, kärlek, glädje, frid och så vidare. Det är så otroligt viktigt och så otroligt underbart. Det är det som Jesus själv säger, att han går bort för att vi ska få den heliga ande. Det är
Det är hans present till oss som utrustar oss. Och det jag har märkt både som evangelist och aktivist, både när jag går ut med Pankakyrkan för att sprida budskap om Jesus och när jag engagerar mig för de som tigger, för flyktingarna, för människor som är fattiga, att när man har den heligandes kraft så går det förstås mycket enklare, för att Gud är allsmäktig och jag är väldigt begränsad. Så ständigt söka efter mer av den heligande, som Paulus säger, att sträva efter kärleken men också efter de andliga gåvorna. Det är verkligen mitt råd. Om ni inte har liksom erfarenhet att bli döpt till den heligande, så be någon be för er, bli döpt till den heligande. Och sprid det goda, sprid kärlek, sprid evangeliet om Jesus i hans kraft. Och när ni misslyckas, när ni gör fel och så vidare, så be om förlåtelse, förlåtande alltid, för han är så snäll. Och så fortsätter ni bara och fortsätter göra världen till en bättre plats och fortsätter sprida budskapet om att Jesus ger evigt liv. Jag gör så här, får jag upp min bild där nu, eller får jag va? Den som vill veta mer eller följa Mikael här, det är spännande att läsa mycket av det efter att du hittar honom. Så hittar hans blogg på hela pingsten, wordpress.com, så det ser ut som där. Och där kan man följa med, och där dyker upp konstiga sånger. Gud är kriminell, han har skrivit en sång som heter, kan ni ta reda på. Och där dyker bloggartiklar, länkar till vart du är ute och talar och allt möjligt, och filmklipp och sånt. Det är en rolig blogg helt enkelt. Missa inte Mikaels blogg, säger jag. Då, Louise, ska vi ta del av din levnadsvisdom här? Ja, den är stor. Nej, men vi har ju alla olika sätt att uttrycka våran tro på, och vi har olika behov av att vädra, liksom snacka med kompisar och vad det är vi tänker, men det finns ju en anledning till, eller vi har liksom kyrkor så att vi kan träffa andra som, och känna den gemenskapen. Vi har någonting tillsammans, och jag tror att det är viktigt att man diskuterar och vädrar mycket av det man bär på. För som hon sa där, det finns så mycket sånger och jag ger dig allt och så här stora ord, och vad betyder de egentligen för mig? Att våga gå liksom lite djupare, vad betyder det här egentligen för mig? Och våga diskutera det med andra. Jag blottar mig jättemycket nu med mina låtar. Ni hör ju typ varenda låt handlar om tvivel. För jag är liksom en tvivel, kan jag säga. Liksom. Jag grubblar jättemycket. Och det behöver jag vädra på något sätt. Och det gör jag genom min musik eller vänner och sånt där. Det blir viktigt för mig. Och jag tror att man måste våga det. Våga vädra det man har i huvudet. Det kan vara helt olika saker. Men för att tron ska bli mer verklig i era liv, så behöver ni liksom prata med andra, diskutera. Hur ser du för det här bibelordet? Alltså att, ja. Liv i gemenskap, i ärlighet, i öppenhet för varandra. Ärlighet, och för absolut. Det låter gött.